Mitt namn är Nina Krause och jag tänkte recitera lite från en ny bok jag kommit ut med. Ska jag med lite högre volym här så jag överröstar. Min bok heter Den svarta stenen, finns i två delar. Det är del ett som jag ska läsa från. Men jag ska spela lite teater för er först. Ondskan finns där ute, det vet vi alla. Även jag visste det. Men jag hade inte en aning om att ondskan var personifierad. Jag var ung på den tiden, inte som nu. Jag var bara 17 år gammal. Men det var då jag fick höra hans namn för första gången. Det gick kalla kårar längs med hela ryggen. Jag minns det väl. Hans namn, Vargol. Den onde kungens namn var Vargol. Han hade kidnappat barn i över 10 års tid. När jag hörde vad han gjort och vad han stod för så hände någonting inom mig. Jag fick en vrede och en ilska. Jag ville ta tillbaks alla barn han rövat bort och tagit. Jag ville strida mot honom. Ja, jag fick en sån ilska att jag ville till och med döda honom. Men en sak kunde jag inte fatta. Varför hade ingen gjort det här förut? Var hela mänskligheten feg? På vems sida stod folk egentligen? Var jag den enda som kände så här? Nej, jag fick faktiskt förståelse för att jag var inte den enda. De förde mig till slottet och där fick jag tränas. Jag tränades i olika stridskonster. Med pilbåge, med värja, med svärd, med spjut. Tidigare hade jag arbetat i en gruva. Det enda jag kunde hålla i var en hacka och en spade. Ja, gå emot en ond kung och hans armé med en hacka, det är skrattretande, eller hur? Jag och flera hundra ungdomar fick komma till slottet. Och vi fick kunskap om många saker. Och jag fick veta något mer. Jag var själv ett av de bortrövade kungabarnen. Mitt namn var inte Ella, det var Angel. Vilken chock att få veta det som 17-åring. När jag väl lyckats bearbeta allt, ja, då tänkte jag vill än mer gå emot den onde kungen som hade gjort allt det där med barnen och med deras föräldrar. Efter våra äventyr, efter våra resor och mötet med den onde och i hans borg så tyckte min man att jag skulle skriva en bok. Nej, sa jag, varför ska jag skriva en bok? Jag kan väl inte skriva. Men efter ett tag tänkte jag, vi har varit med om mycket. Jag måste få ihop det här. Det är värt att skriva ner. Det är värt för andra att få läsa om. Den händelse jag minns bäst, det var mötet med den onde själv, med Vargol. Den har etsat sig fast i mitt sinne. Jag ska läsa ett stycke ifrån Den svarta stenen ifrån kapitel 13. Mötet med Vargol. In i tronsalen satt Vargol på sin tron av järn. Han var upprörd. Han hade ännu inte upptäckt mig. Då en riddare stod mellan mig och honom. Och det hade jag inte varit beredd på. Det var kanske ett 20-tal meter fram till tronen. För salen var stor och rymlig. Jag hann se mig omkring medan riddaren och den onde kungen samtalade om något. Till höger i salen fanns ett flertal långbord och trästolar. Vargol brukade förmodligen bjuda sina riddare på mat ibland. Tallrikar med matrester låg kvar och vittnade att de nyss ätit innan vargkungen beordrat dem ut på sitt uppdrag. Men jag hade inte varit beredd på att någon mer skulle vara i tronsalen. Utanför stod mina vänner beredda. Men de skulle inte komma in innan de fått min signal. När jag skjutit iväg min pil skulle jag vissla högt. Nu beslöt jag att stanna där jag var och lyssna på samtalet som Vargol hade med den ensamma riddaren. Menar ni att ni inte stormat i slottet i Bodenland ännu? Frågade en mörk och ilskan röst som jag gissade tillhörde den onde kungen. Jag kunde ännu inte se den onde då riddaren skymde honom. Det fanns ingen där, ers majestät, de hade alla flytt, sa riddaren med vek stämma. Flytt! Hur kunde de veta att ni var på väg? Sa kungen i ännu ilsknare ton. Vi vet inte. Förmodligen hade någon förvarnat dem. De var ingenstans att finna. Vi letade överallt.
Rösten av riddaren var på något sätt välbekant. Jag funderade på om jag kände honom. Men då han hade sin rustning och hjälm på sig gick det inte att avgöra vem han var. Hjälmen förvrängde också rösten så det lät ihåligt. Kungen blev vid riddarens sista ord så upprörd att han körde ut honom så att endast vi två blev kvar i rummet. Och det var då jag såg honom för första gången. Han var enormt lång och kraftigt byggd. Hans svarta hjälm dolde hans ansikte och rustningen täckte nästan allt av kroppen utom hans håriga händer och långa klor. Jag blev ruskigt rädd. Mitt mod sjönk och jag hade helst velat vända mig om och springa ut. Det underliga var att han ännu inte hade lagt märke till mig. Mina fötter var som fastfrusna vid golvet och jag var helt paralyserad av skräck. Jag började skaka våldsamt inuti rustningen. Vargol hade fortfarande inte lagt märke till mig. Nu reste han sig upp och vankade av och an framför sin tron och mumlade för sig själv. Sedan satte han sig på nytt på sin hiskliga tron. Den var av järn och hade snirkliga mönster och såg hemsk ut. Där satt han nu och smidde ännu ondare planer än förut. Det var då jag beslöt mig för att agera. Det fanns ingen återvändo och det fanns inget bättre tillfälle än nu. Mina ben lydde mig äntligen. Jag samlade ihop allt mitt mod och stormade fram med min pilbåge och pilen riktad rakt mot vargkungen. Han blev knappast rädd alls. Istället gav han till ett gapskratt. Det var inget vackert skratt. Det var hånfullt och groteskt. Och vem tror du att du är som vågar komma in i min tronsal oanmäld? Sa han elakt men satt helt oberörd kvar på sin järntron. Jag hade sagt åt de andra att inte komma in förrän jag skjutit av min pil. Sen kunde de göra sitt. Fortfarande hade jag inte släppt iväg pilen. Jag är gruvmön som du sökt efter, sa jag då han skrattat klart. Jag slet av mig hjälmen och mitt hår föll ut och svepte omkring mitt ansikte. Då reste han sig och fick ett förändrat uttryck i de gula ögonen. Det var de enda jag kunde se då hans hjälm täckte hela ansiktet. Då reste han sig och sa, jag har ju fångat in alla gruvmör. Det är omöjligt. Han tog ett kliv närmare mig. Men det skulle han inte ha gjort. För då släppte jag min pil. Den träffade mitt i prick. Men istället för att få stenen att lysa som jag hade trott och förväntat mig så rullade den iväg från sitt fäste. Ut längs med golvet. Och sen hällde allt så fort. Jag hängde knappt med. När kungen märkte att hans hjälm förlorat sin kraft slet han den av sig. Hans grymma anlete visade sig nu. Det var hemskt. Han liknade till hälften en varg och till hälften en människa. Hans ansikte var hårbeklätt. Han hade en vargs nos och hans varggula ögon stirrade på mig. Han reste sig i hela sin kraft och kom emot mig. Han var mycket längre än jag och saliv hängde ur hans mun. Jag kände modet svika mig. Ska han sluka mig ett enda stycke, tänkte jag. Men istället för att gå hela vägen fram gick han åt sidan och hämtade två värjor. Den ena kastade han åt mig och den andra behöll han själv. Tror du att jag låter dig vinna så lätt, sa han med sin ondskefulla stämma. Jag har hört mycket om dig, Angel. Tror du inte att mina spejare finns överallt och luskar fram information om dig och din riddarvän? Jag blev förvånad över det han sa. Hur mycket visste han om våra planer? Det spelade ändå ingen roll. Jag stod ju här bredvid honom med värjan och han var redo att utmana mig. Var skulle våra storslagna planer hjälpa nu? Jag behövde fokusera. Vargol fick mig väldigt okoncentrerad med sitt prat. Och det var hans taktik. Varför svarar du inte? Frågade han argt och gick till angrepp. Men jag hoppade kvickt undan och fick ett övertag. Och slog till från sidan mot hans värja. Vi var nu inne i striden. Ena minuten var han bättre. Men jag duckade, jag hoppade undan. Och jag var vigare än han. Hans rustning gjorde honom klumpig. Men snart var jag trött
Jag hade behövt en paus, som vi alltid fick i skolan på våra fäktningslektioner. Hur ska jag slå ut värjan ur min fiendes hand, tänkte jag. Ilska. Ilska. Det var ilska som hade slagit ur värjan ur min tränares hand, så där utan vidare. Jag samlade ihop all ilska jag bara kunde. Jag tänkte på mina föräldrar som dött för den ondes hand. Alla bortrövade barn under många år. De kidnappade gruvmörna. Och till slut min älskade Will. Det sista var avgörande. För jag fick in ett så bra läge med min värja att jag med full kraft avväpnade Vargol. Hans värja dansade ner i golvet och segern var vunnen. Jag hade min värja mot hans hals och strupe och kunde när som helst trycka till. Ni får gärna läsa min bok, fortsättningen på den. Så välkomna att ta ett kort, det är en e-bok. Man hittar den på Bokus Adlibris. Tack.